Idrottshuset i Jönköping såg i helgen lugn ut från utsidan, men in i hallen och nere i källaren gick det desto hetare till. Här står en av Linköping Fight Centers SM-finalister, Lambert Rutaganda, och övar sparkar inför sitt livs första SM-final i kickboxning. Sparkarna som ska visa sig bli en viktig nyckel mot ökända motståndaren Alex Melin, som knockat två motståndare på vägen mot finalen. Det var en till synes cool, lugn och avslappnad Lambert som äntrade ringen. Värre var det ställt i ringhörnan hos tränarduon Åke Björkman och Jonas Ivung. Jag ser nästan honom som min son, som man var så orolig när man gick upp, när han skulle upp i ringen, för visste att den här motståndaren är riktigt farlig och riktigt duktig. Ni var nära att kasta in handduken? Ja, vi kände för nästan att göra det, men vi tänkte att nej, men han får kämpa liksom. Så. Ja, och kämpade det gjorde Lambert Rutaganda. Han fick en jobbig inledning med mycket slag emot sig, men plockade sen fram det som skulle bli det som fällde avgörande, sparken. Lambert Rutaganda, svensk mästare i sitt första SM som 18-åring i en sport där man ska vara som bäst runt 25. Ja, precis. Det var lite överraskande, men ja. Har man det som krävs så kan man klara det också. Var du rädd? Nej, inte direkt. Det är väl det första man gör, och försöka ta bort rädslan. Så jag satt och jobbade på det nu när jag värmde upp. Bara gå in och göra mitt, så hoppas jag att det gick bra.